vann. De obiter sig fast där. Vinst med inlägget. Den är bra och det är riktigt farligt. Blazevic med räddningen. Och ser vi möjligheten igen. Har vi bra boll mot Antonsson som får med sig den där bollen. Marcus Antonsson faller ingenting. Ja, vilken möjlighet som dök upp. Ja, bra boll från Johansson till Antonsson som rinner igenom. Antonsson i mål! Det är 1-0 Värnamo! Värnamo som kommer loss. Passningen från Oskar Johansson. Sitter på läppen. Och Antonsson lättar fram till Oskar Johansson som sätter fart. In mot Antonsson. Flaggan stannar nere. Antonsson! Blazevic med räddningen!